Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Börsen är ner 0,5% deppigt och vi försöker återhämta oss från igår. En av dagens nyheter är att ZF drar sig ur budet på Haldex. Så här lät det när ZFs vd besökte Börsveckan förra veckan. We have 120. This is a fair bid. It will end on next Monday. Every shareholder can decide on that. We have all regulatory approvals. We can realize immediately without any risk. Och det var Börslunch han besökte. Det hade varit trevligt om det var Börsveckan. Men jag är ju här från Börsveckan. Vi lanserade det efter jul, absolut. Du, hände inte så mycket med kursen idag på Haldex. Det handlas strax över 120. Det är under Knorr Bremses bud på 125. Vad är det som händer egentligen? Ja, det kan nog inte jag ge ett bra svar på. Men det är väl alltid så där med bud. Att finns det en liten, liten risk att det inte går igenom så måste man ju prisa in det. Vi tyckte inte att Haldex var köpvärt före buden. Så att vår syn är att det bara att hoppas på att det går igenom. Då. Att det är det bästa för aktieägarna. Ta pengarna och dra och investera någon annanstans. Okay. Ta pengarna och stick. Det är inte bara Haldex som är på nyhetsplats. Igår så hade ABB kapitalmarknadsdag. Ericsson har också gjort det med en massa folk. PO, du äger inget av de här bolagen. De är ändå ganska stora, väger mycket. Hur har du resonerat? I ABBs fall säger det väl mer att vi tycker det finns andra verkstadsbolag som är lite billigare just nu. Vi har ägt ABB och äger egentligen indirekt lite ABB då via Investor, men så det är helt enkelt att vi ser billiga alternativ på börsen. Det är inte märkt. Men ABB är ett bolag som gör rätt grejer just nu som uppskattas av förvaltare. Så att deras produkter ligger i tiden, så att jag är inte så förvånad över att värderingen egentligen är där den är idag. Du tycker den är lite dyr. Aktien har ju gått 26% i år. Kan inte det vara lite på att Cevian har varit där och petat? Finns det en risk i det här då? Ja, att kursen ska ner? Det är klart. Och det är ju lite förvånande att den ändå står sig så pass bra. Jag tänkte, vi har ju pratat om ABB för några veckor sedan. Just inför den här kapitalmarknadsdagen, det fanns mycket förväntningar om att man skulle presentera något strukturgrepp. Och så kommer inte det. Och då hade man kanske kunnat förvänta sig att den skulle falla tillbaka om det nu har spekulerats upp på den här typen av. Så uppenbarligen finns det ju folk som ser värden i den befintliga strukturen. Och det är ju egentligen lite konstigt tycker jag att propsa på en uppdelning kanske låter bra på pappret, men när man lyssnar på bolaget och ser till vad de gör så förstår man att det kanske inte är det bästa operativt. Så att det kanske är en väldigt kortsiktig idé då att realisera någon sorts dolt värde eller få upp multiplarna eller vad det nu är CVM vill ha. Och när de är ute och pratar så mycket så är det väl kanske att trumma upp det sista stödet om man kan få inför kapitalmarknadsdagen för att få med sig så många på tåget och få det att hända. Nu har det inte hänt. Och kanske det är fler som dig då, som ser att det kanske är bättre att ABB behåller den struktur det har. Och att det här med en uppdelning kanske skulle vara kortsiktigt bra men långsiktigt mindre intressant. På tal om uppdelning och för att återknyta till Ericsson, tror du du kan se något där istället då? Nej, det är väl inte omöjligt. Jag är själv väldigt negativ till Ericsson. Jag tycker att det är ett bolag där... Där har vi tjatat om så mycket. Det går ju uppenbarligen inte så himla bra nu. Men det går ju också att vända på de argumenten och säga att mycket av det handlar inte om kanske att verksamheten är dålig. Visst, det har gått från att vara tillväxtbolag till kanske ett mer stabilt bolag med potential för hög utdelning. Men det verkar ju som att de stora problemen handlar om ledning och management av bolaget. Och det är ju ganska lätt att vända. Får man in rätt personer i ledningen för Ericsson så kan det ju också bli en väldig potential där. För verksamheten i grunden är ju ganska sund. Men... Samtidigt kan man ju säga att Ericsson har väl upp lite grann inför det här offentliggörandet. Idag är den ner 2%. Det är inte direkt så att marknaden gör vågen över att det händer ett radikalt omflyttningsprogram. Så att uppenbarligen är det mer som behövs för att man ska lita på Ericsson. Verkligen. Och jag tror att visst, hade de kunnat gå ut med någon trovärdig plan. Här är vår idé för vad Ericsson ska vara om 1, 3, 5 år. Och som en del i det så tar vi ett strukturgrepp nu. Då hade det nog blivit vågen. Men det man ser egentligen... Med fondförvaltaren här. Vad är det som skulle få dig att liksom... Jag tycker att Ericsson har visat under många år att man är inne på fel spår. Det känns lite för ingenjörstungt. Man har inte sålt sina produkter. Man har försökt att ta betalt, bra betalt för produkter som varit för, egentligen för mycket commodity jämfört med då konkurrenterna. Och det har inte funkat. Kunderna har krävt mer än vad Ericsson kunde leverera. Och innan vi vet liksom vilken den nya ledningen är så tycker jag också att det finns egentligen ingen anledning att se på Ericsson. Idag. Värderingen är inte hysteriskt hög och nedsidan är väldigt begränsad, men samtidigt uppsidan är också för stunden i alla fall lite längre bort tycker jag. Ja, Ericsson är den aktie som har gått sämst på OMX
S30 i år. Den som har gått näst sämst heter det. Är H&M som är ner 17%. Mm. Och Lars Frick, han vill slå ett slag för den här och han vill visa lite grann på lönsamheten som då är, det ser jäkligt trist ut. Varför ska man äga H&M när man ser det här? Ja, precis. Är det en fallande kniv? Men jag tänker att jag har ju börjat en liten minitrend här med att ge ganska tråkiga aktierekommendationer här i EFN Börslunch. Så då fortsätter jag med H&M. Du fortsätter på det spåret. Mm. Och jag vill säga, jag tycker H&M är intressant för att det går att, tycker med bra argument, argumentera både för att aktien ska fortsätta ner och fortsätta upp. Det är inte så självklart. Ja, de har en svag lönsamhetstrend. Jag tycker ledningen och Investor Relations i det här bolaget har väl någon sorts svenskt rekord i att vara otillgängliga och bara allmänt värdelösa. Kanske skulle vara bättre utanför börsen. Ja, absolut. Jag menar, köpa ut det då. Det drivs ju uppenbarligen nu som en familjefirma mer som ett börsnoterat bolag, tycker jag. Men hur som haver. Å andra sidan då, H&M har ju en väldigt stark historik. Det är ett fantastiskt välskött bolag. Och då kan man titta på det inte som ett tillväxtbolag som det var för några år sedan, men säga att det är ett kvalitetsbolag med en låg men ändå tillväxt och en urstark balansräkning. Och H&M på konsensus värderas till strax under 19, P/E 19 på nästa år. Och där finns ju också bolag som Axfood, alltså dagligvaruhandel, eller Nestlé och så vidare. Så det är inte heller några tillväxtbolag. Så att i ett värderingsperspektiv så tycker jag att den här aktien plötsligt har blivit intressant. Kanske att vi måste byta syn på vad H&M är. Att det inte är så ett bolag som växer snabbt och har ständigt stigande lönsamhet som det var kanske för 10 år sedan. Utan nu är det mycket lägre tillväxt. Men jag tror också att lönsamheten kommer plana ut. Och kan man börja visa på bra siffror igen så finns det bra uppsida i aktien. Har du H&M? Vi har H&M, men ligger underviktad i H&M. Så att, jag delar väldigt mycket vad du säger. Samtidigt så ser jag inte riktigt heller varför man ska gå väldigt lång nu i H&M. För det finns andra bolag med säkrare vinsttillväxt, tycker vi, än H&M. Mm. Och sektorn är lite utsatt. Svårt timingproblem. Ja, det är det. Det känns som att det är hela retail-sektorn. Det är inte bara ett svenskt fenomen. Det är även internationellt är lite undertryck. Så att... Och sen är det också svårt, tycker jag, lite kortsiktigt. Det gaggas mycket om vädereffekter. Och det är antingen för varmt, eller för kallt eller för regnigt för konsumenterna. Och visst finns det ju en sanning i det där för konfektionsbolagen. Men ibland undrar man också hur mycket är sant och hur mycket är det ett uttryck för kanske mörka något annat problem. Det är ganska svårt att veta. Ja, hösten har ju förmodligen varit helt värdelös för många konfektionsbolag. Det har varit lite för varmt och så vidare. Så att nu får man hoppas på vintern då. Men det kan ju också finnas andra problem som vi inte ser. Ja, PO underviktad i H&M och letar gärna lite längre ner i listorna. Och dagens case får ändå sägas vara Capio från PO. Och han har med en graf för att visa på antalet läkarbesök per läkare. Och det här är globalt och Sverige ligger definitivt längst ner i botten. Mm. En enorm potential för Capio. Ja, det är det. Jag tycker faktiskt det är ganska intressant om man tittar. Just det här är en OECD-rapport. Den är inte purfärsk, men den visar ju ändå vad som har hänt. Och någonting har ju gått fel i Sverige när det gäller då möjligheten att ta hand om många patienter per dag jämfört med våra då länder runt omkring oss. Och då undrar man vad det är som har hänt. Och om man tittar upp till exempel mängden läkare, sjuksköterskor, och så ser man det att det inte är så att det finns mindre mängd folk idag som tar hand om befolkningen, även om befolkningen har stigit. Utan det är någonting annat som har hänt inom sjukvården som gör att vi då har nått den här nivån. Mm. Och jag tog med en bild till som jag tycker visar lite grann på det. Och vad jag också ser en marginalförbättring i bolaget. Och här har vi då, ser man att det är väldigt mycket tid som går åt till andra saker än att ta hand om patienter. Idag så ägnas väldigt stor del av läkarteamens tid till att dokumentera, göra journaler och dessutom då föra över när man byter vårdteam att man helt enkelt då ska förklara vad man har skrivit. Så det är väldigt mycket tid som går åt att just bara dokumentera och förklara dokumentationen. Och det här måste man på något sätt kunna standardisera utan att det på något sätt handlar om att man sätter patienter i någon fara. Och jag tror att man räddar mycket mer liv genom att behandla fler patienter under längre tid än att man dokumenterar som man gör dagsläget. Så där finns en väldigt stor marginalförbättring inom sjukvården. Och det är definitivt någonting som... Och här tror jag att det bolag som Capio jämfört med traditionell offentlig vård har större förutsättningar att
riktigt in sig på det här. Ja, jag är helt övertygad att jag kan inte se någonstans att det skulle finnas en möjlighet att detta drivs av landstingen, den här typen av produktivitetsförbättringar, utan snarare tvärtom. Utan här behövs verkligen bolag som Capio som kan jobba på det här, sätta upp, våga investera i systemstöd med mer som behövs för att då göra den här typen av utveckling. Man kan också tänka sig förbättringar när det gäller också läkemedelsfördelningen till patienterna, att man kan mer automatisera hela den hanteringen. Det är också något som tar väldigt mycket tid idag. Du har en del inblick i den här branschen. Nej, men jag håller verkligen med om problemet. Och det är ju lite knivigt. Man kan ju vända på statistiken. Att man tittar på antal läkare per capita, så ligger Sverige väldigt, väldigt högt i ett europeiskt perspektiv. Så det är precis som du säger, att det är inte en brist på läkare, utan det är snarare produktiviteten. Så ja, det finns ju ett tydligt problem, men det betyder inte att det är lätt att ändra på. Till exempel har det väl varit en uttalad policy att man skär ner på administrativ personal runt läkare som sekreterare och så vidare, vilket betyder att då att personal som borde sitta med patienter istället sitter och knackar journaler och så vidare. Så ja, potentialen finns, men jag tror det är ganska svårt att vända på det här. Det är en lång resa. Samtidigt är ju Capio faktiskt, om man tittar på vårdbolagen också, ett av de lägst värderade. Så ska man ha någon aktie så ligger de rätt bra till. Du, P.O., ditt andra case, och det här kommer jag att fick... Jag om man får bygga vidare. Ja, absolut. Kör vidare. Jag håller med om att ett värderingscase, för att jag kommer egentligen dit. Och det som jag tycker är intressant egentligen med Capio idag, det är att vi har haft ett antal faktorer nu som har tryckt aktien. Det är den här rädslan för vinst i välfärd, precis, som kommer här nu då i början av november. Det är ju egentligen en icke-händelse, tror jag, i praktiken. För den kommer vara väldigt svår att genomföra. Den kommer vara svår att begränsa. Den kommer vara svår att hitta något parlamentariskt stöd för. Så jag tror att man har handlat ner aktien på en rädsla. Och panik brukar aldrig vara en strategi när det gäller aktievärdering. Det är väldigt, väldigt dåligt. Citat, tror jag. Och dessutom så tror jag liksom, dessutom den placing man gjorde här nu nyligen också har orsakat att aktien har pressats till och med lägre nivåer då än vad den placingkursen har gjort. Så det är ett ypperligt tillfälle att köpa en aktie som har vinsttillväxt som är någonstans mellan 7-10. Det är högre än börsen. P-tal på 13-14, vilket är lägre än börsen. Konjunkturkänsligt, räntekänsligt. Och vi vet liksom att krafterna verkar för oss genom den demografi vi har. Samtidigt då som vi har, som du säger, då, helt rätt att det här tar tid. Det här är ingenting som man fixar snabbt med att förbättra de här marginalerna. Men det är en potential utöver då det som redan finns. Samt att om man gör förvärv, vilket nu har varit trögt ett tag för att det inte funnits mycket till sal, så skulle det ytterligare kunna då skapa tillväxt. Så det här är en aktie som precis som... Ja, men du kan titta på som Oriflame var i början av det här året. Ingen ville ha det, plötsligt ska alla ha det. Det var som Securitas under en period. Det kanske börjar komma över den här novemberklockan. Ja, jag tror helt enkelt att... När man inser att det inte finns parlamentariskt stöd. För det. Finns det bara värderingsstöd? Hur skulle det se ut att man inför något godtyckligt lönsamhetstak för en bransch som redan idag är helt essentiell för svensk vård och omsorg? Det blir väldigt, väldigt svårt. Ja, vi får se. Spännande. Du har ett annat case med dig också. Novo Nordisk. Den har blivit för billig. Du har en jätterolig graf på det. Hur det faktiskt... Det fanns någon, vi kan kalla honom John Doe, som åsar den här aktien på betydligt högre nivåer. Då. Men nu får du stöd här, Frick. Du får allt stöd du kan få här. Den här aktien har gått ner för mycket. Den har gått rakt ner sedan de kom med sin rapport i augusti. Och de guidade ner lite på försäljning och lite på vinst. Samtidigt som vinstestimaten kommer ju då som väntat. Nu är man orolig för fortsatt priskrig i USA. Man är säkert också lite orolig för att det är en ny vd som ska tillträda och hur vilka grepp som ska vara. Men att man ska tappa 30% av börsvärdet på den här typen av information förefall ganska överdrivet. Man är orolig och panik är inte en strategi. Det är ju inte det. Och här ser vi dessutom hur att den grafen ni såg, den är dessutom ungefär en vecka gammal. Och sen dess har saker och ting blivit ännu bättre för Novos fördel om man nu ska köpa. Det här har ju varit en, inte bara Lars Frick. Många har ju verkligen älskat det här bolaget och tillväxten och deras position på den här diabetesmarknaden. Och sen säger det bara pang. Ja, och det kan vara motiverat om man ser något strukturellt skift. Det kommer in en ny produkt som tar över marknaden eller gör något annat åt det. Men att bara med prisreduktion på en produkt som är ganska mogen på en marknad som är amerikanska, det får man nu räkna som en del av vardagen. Känner du bättre på en morgon nu? Ja, nu känns det genast mycket bättre. Jag kan gå härifrån lite glad. Vi ska inte spela upp ditt citat för nu. Nej, och det har väl återkommit den diskussionen som också funnits lite i Novos historik också, om att det här är en commodity och förr eller senare kommer prissättas därefter. Är du fortfarande lång? Ja. Bra. Är det bra? Men jag tror det var konstigt om du sa något annat nu.
Ja, vi fick med oss ett antal citat idag igen. Panik är inte en strategi. Vi är tillbaka imorgon med Lars-Erik från Aktieansvar. Tack, bland annat.